Gäddan är en av Sveriges mest populära sportfiskar. Samtidigt så har vi väldigt dålig koll på den. Den fastnar inte så bra i de andra övervakningsmetoder som vi använder. Det är ofta lite fel tidpunkt och sådär. Så vi behöver fler verktyg i vår verktygslåda för att övervaka fiskbestånden. Och det är det vi försöker utveckla här. Ytterligare ett verktyg så vi får bättre koll, bättre underlag för att förvalta våra fiskbestånd. Skulle en droppe vatten från en sjö kunna berätta hur många fiskar som finns i sjön? Kanske. Nu undersöker forskare från Sveriges lantbruksuniversitet om det är möjligt. Med hjälp av AI-teknik, livekameror och ett slutet ekosystem så testar forskarna nu en ny teknik som kallas eDNA på gäddorna. Nu står vi nere vid fiskräknaren. Ja. Så här har vi Hämmelsta sjöäng framför oss och nedanför oss så har vi då vandringsvägen för gäddan. Och den kommer här upp och går upp över den här lilla nacken kan man kalla det för då. Och så har vi byggt då ledarmar med rör som vi kan anpassa efter botten. Och så får fisken ledas in genom det här tornet som ni ser då. Och i botten på den så har vi själva tunneln och på den så sitter det en kon som kan fota och mäta och räkna alla fiskar som passerar upp och ner. Så att alla fiskar måste ta sig igenom den här tunneln för att ta sig ut hit? Ja, så alla fiskar som vill in i den här Hämmelsta sjöäng då, de behöver simma igenom den här tunneln nu. Vi har spärrat av helt utom just den här öppningen då. Så på det viset kan vi räkna alla fiskar som går upp. Och det är väldigt viktigt att veta hur många som är här då så att vi har någonting att korrelera med mängden DNA vi mäter i vattnet här också. Ja, gäddor som de flesta andra fiskar och andra organismer släpper ifrån sig lite spår av sig själva ute i miljön. Och i de här spåren så kan vi söka efter deras DNA då i vattenprovet. Så vi tar en mängd vatten och filtrerar det och undersöker hur mycket DNA som har fastnat i filtret. Och vår tanke är ju då att ju fler gäddor som går upp här och som vi räknar i fiskräknaren, desto mer DNA ska vi hitta i vattnet och ha en korrelation däremellan. Och det skulle i sådana fall visa att det fungerar. Så vi är här för att testa den metoden, om det fungerar för gädda. Och du sa till mig att det är världsunikt. Ja, fiskräknare av den här typen har vi på flera ställen runt om i Sverige. Då. Ofta är de riktade på lax- och öringälvar då, eller vattendrag av olika slag. Men att här använder det för gädda, det är lite nytt då. Man börjar utveckla tekniker mer och mer för att mäta mängder av saker och ting. Då. Men den här kombinationen som vi har här, det är helt nytt. Det är ny forskning. Att använda sig av eDNA är ett mer skonsamt sätt att forska på djur. Men enligt Göran Sundblad så kommer eDNA-tekniken inte kunna ersätta andra forskningsmetoder. När vi gör våra beståndsbedömningar så vill vi också veta storleksstrukturen i beståndet. Åldersstrukturen är bra att ha koll på och för att kunna ta reda på sådana saker så behöver man ju provta fisken. Då. Så här, fördelen med metoden är att den inte stör fisken, vi tar ju bara vatten då. Men nackdelen är att vi får lite mindre typer av data. Men av alla fiskar som finns, varför är det så viktigt att hålla koll på just gäddorna? Gäddan är viktig av flera anledningar. Dels så har den en reglerande roll i födoväven. Så när man har mycket rovfisk och gädda då, så äter den bland annat spigg. Och spigg i sin tur, de äter annars kräftdjur också. Då. Små betare, man kan säga som havets minikossor. Och de här betarna äter bland annat de här fintrådiga algerna. Som annars kan bli ganska många och ganska inte så mysig miljö i vattnet. Då. Så när man har mycket rovfisk, då får man lite sådana trådalger. Och när man har lite rovfisk, då får man mycket sådana trådalger. Så det är en jätteskillnad i hur vi människor också upplever miljön. Då. Så på det viset har gäddan en viktig roll för hur systemet ser ut och mår. Forskarna befinner sig ute i Hämmelsta sjöäng till slutet av våren. De hoppas även på att deras forskning ska få uppmärksamhet i sociala medier. Vi har ju börjat nu med att sända den här live också. Annars så har den att AI den här och sänder upp de senaste fiskarna som har passerat och så. Men vi utvecklar och testar lite om man kan göra det här som en livestream då, så att alla kan följa det momentant.
Vi är lite inspirerade av älgvandringen kanske. Vi ser någon vision av att kunna utveckla slow-tv om gäddvandringar här då framöver. Om intresset finns.